slutpunkten här, finalen, då vi ska utse vinnaren av 2013 års Gabrielsson Award-märkelse. Och för att vara prisutdelare så vill jag att Gunnar Ekbo kommer upp och Peter Bodin, vår VD. Varsågod upp här. Ja, vem är det som har kuvertet? Det är jag som har kuvertet, Lena. Så här. Oj! Mm. Då får vi se här då. Känns det här då? Då har vi antagligen motivering från juryn här. Precis. Årets vinnare har en gedigen operativ erfarenhet, kompletterad med styrelseerfarenhet från ett flertal olika branscher. Hon har styrelseuppdrag inom finansiell verksamhet, konsumentvaror, medicinteknisk industri, bemanningsbranschen, vårdsektorn och tjänsteindustrin. Hon beskrivs i sitt styrelsearbete som strategisk, med förmåga att se frågor på ett övergripande sätt. Hela tiden med ett sakligt och affärsmässigt perspektiv. Hon är aktiv och påläst, har en naturlig auktoritet och räds inte att stå upp för sina åsikter i styrelserummet. Vinnare av Gabrielsson Award 2013 är Cecilia Daun-Wennborg. Visa tavlan. Ja, absolut. Jag kan så mycket ibland bara. Jag kan hålla på det. Vi ska se, vill du säga någonting? Ja, jag vill säga någonting. Ska jag få hålla det? Absolut. Vad roligt. Först av allt så vill jag ju tacka juryn naturligtvis för att ni valde mig. Det är ju så roligt att vinna. Och det är väldigt roligt att bli uppmärksamma på det här sättet. Sen vill jag ju tacka arrangörerna för att ni har tagit hit den här utmärkelsen till Sverige från Norge så vi kan lära våra grannländer. Jag tycker att alla initiativ som kan bidra till att minska obalansen mellan män och kvinnors positioner i näringslivet är jätteviktiga. Och det här är ju ett utmärkt sådant initiativ. Och det här är frågor som jag alltid har brunnit för. Och varit väldigt engagerad i. Och jag har fått, egentligen redan från när min karriär började. Och jag tror det beror på att jag konstant har varit väldigt förvånad över att det ser ut som det gör. Jag tycker inte att det finns någon anledning att det skulle se ut så. Och jag har fått rätt mycket kommentarer genom åren för mitt engagemang. Och jag kommer ihåg, jag jobbade ju många år på Skandia och jag hade en kollega där som sa till mig att varför håller du på med de här frågorna? Det går ju bra för dig. Som om det vore något man tog till i brist på annan framgång. Och jag tycker att det är precis tvärtom. Att om man har kommit en bit i karriären så har man ju ett extra ansvar att jobba med de här frågorna. Att vara förebild, att rekrytera andra kvinnor, att debattera, synliggöra de här frågorna. Och för mig har det här alltid varit inte bara en fråga om rättvisa eller en fråga om moral utan faktiskt en framgångsfaktor för företagen och det har ju många talare redan pratat om. För i de företag där jag har varit och är verksam så blir det allt tydligare att kunna attrahera och rekrytera de riktigt bra människorna blir väldigt, väldigt viktigt för bolaget för att kunna behålla sin konkurrenskraft. Och det gäller både på ledarpositioner och som specialister. Och om man då, som någon sa här tidigare, bara letar i halva befolkningen så är jag övertygad om att man missar ganska många talanger. Och det tror jag inte är bra för företagen.
Och då kan man ju fråga sig, varför ser det ut så här? Och vad kan man göra åt det? Och varför går det så långsamt? Och alla de här frågorna. Och jag har ju tyvärr ingen lösning. För då, om någon hade det, hade vi ju infört den för länge sedan. Men man ska ju vara medveten om att det är en lång tradition i näringslivet som vi försöker förändra. Och det går inte i en handvändning. Och det är inte alla som är intresserade av förändring. Det bara är så. Och jag tycker att det största fokus bör man lägga på att få, det har också sagt tidigare ikväll, det är tråkigt att tala sist för jag har alltid redan sagt, men jag säger igen. Att lägga fokus på att få fler kvinnor i företagsledande befattning med tunga resultatansvar. Divisionschefer, affärsområdeschefer, VD:ar. Och där ligger ansvaret tungt idag på VD:ar i de större bolagen som rekryterar ledningsgrupper och på oss i styrelser som rekryterar VD:ar. Och gör vi det, får vi till det här så får det tre effekter minst. Det ena är att vi säkrar återväxten av yngre kvinnor som kommer upp positioner, för kvinnor har större tendens att rekrytera kvinnor. Det andra är att, vi har ju varit inne på det, att män och kvinnor är ju olika. Det är ju så att säga ingen nyhet och det är ju positivt. Men det gör ju också att vi jobbar på lite olika sätt. Och blir vi en blandad grupp i ledningen, då tror jag och vet att arbetssätten förändras på många olika sätt. Det kan vara arbetsformer, det kan vara hur vi löser problem, hur vi diskuterar och så vidare. Och ändras de så blir det mer attraktivt för kvinnor att jobba i de ledande befattningarna. Idag är det många som säger nej och det finns lite orsaker till det. Det tredje som händer är att vi får en naturlig rekryteringsbas för styrelseledamöter och styrelseordföranden. Sen är det väldigt viktigt att jobba med andra initiativ också. Det här är ett initiativ. Det pratas mycket om kvotering och alla verkar vara emot. Jag tycker det är helt okej. Som ett förändringsverktyg under en övergångsperiod. Mycket bättre om det händer på naturlig väg. Men gör det inte det så får man ju hitta på något annat. Så alla initiativ måste utvärderas och vi måste jobba med alla frågorna. Och jag sa tidigare att alla är inte intresserade av förändring. Men det är ju många som är det. Vi har vår jury som jobbar med det här, våra arrangörer, alla kloka talare. Och alla ni som är här. Så det finns ju ett bra gäng som är intresserade av att förändra. Och det inger ju hopp. Så stort tack! Vi vill också få andra nominerade också. Monica och Magdalena, kom upp här. Allihopa. Så vi hoppas att ni ska synas lika mycket här nu som Cecilia. Ni får inte åka till Harvard Business School, men vi vill ändå... Gunnar, du får komma hit och hjälpa till. Så. Och sen har vi där. Du får berätta lite om deras pris där också. Vi måste finna en... norsk tegner som har da et fjell, og högst her oppe så er det en ordførende stol, så det er en liten veg, vi er her nede nu. Det er en liten veg opp til ordførende stolen, men har man krefter så kommer man dit. Gratulerer. Så vill jag säga att ni är hjärtligt välkomna nu in till Grand Hortons lokaler på mat och dryck och mingel. Jag hoppas ni har möjlighet att stanna. Och att ni alla kan kreativt ge varandra energi här att jobba vidare i de här frågorna. Och välkomna tillbaka nästa år också. Tack så mycket. Jag ber juryn stanna kvar en stund här till. Men välkomna in allihopa. Tack.